Ja, den är mycket. Man är mer eller mindre uppväxt här. Det började redan när Big Brother fanns för väldigt länge sedan. Sen har man ju hängt här. Det här är ju navet i nöjesindustrin och maten i Stockholm. Jag tycker det är tråkigt att de förstör atmosfären. Vi har ju så fantastiska karaktärer på våra hus. Och restauranger tycker jag ska vara lite sådär prångiga och mysiga. Liksom och sådär. Så att det är tråkigt. Bland annat sådana här saker att man gör sin röst hörd, tycker jag fler ska göra. Och så kan man gå in på Stureplan, eller stoppastureplan.se och fylla i den här talongen och så mejla det till stadsbyggnadskontoret. Då blir det liv i luckan så de får veta att vi inte gillar det här.